Hej och välkomna tillbaka till LTHs julkalender 2012. Jag heter Jennifer och idag så ska vi leka lite med docent Mauritsson. Hej Jennifer, trevligt att vara här. Hej Johan. Hej. Jag tänkte visa lite med tryck och temperatur idag. Vad som händer, hur de hänger ihop. Och ha med lite experiment vi ska göra. Vi börjar med en ballong, en helt vanlig ballong. Mm. Som jag tänkte kyla ner väldigt mycket. Här på fysikum har vi lite flytande kväve att leka med. Det är riktigt kallt, det är nästan 200 minusgrader. Jag fyller på lite till så utan. Du ser hur allt vattnet i luften fryser. Det är röken, vi ser här. Vad tror du händer om vi tar den här ballongen nu och kyler ner den? Vi stoppar ner den. Den här stora ballongen, tror du vi får plats med den här? Ja, den får ju knappt plats, gör den nu. Nej, men vänta, ska vi se vad som händer när vi kyler den? Den blir lika kall som kvävet. Oj, den krymper. Precis. Vi kyler ner den mer och mer. Molekylerna rör sig långsammare och långsammare och långsammare inuti den här ballongen. Men det är det som händer är att trycket ändrar sig. Vi får en liten ballong. Den stora ballongen. Den är jätteliten nu. Ja. Vi ser vad som händer när jag tar upp den i luften. I min hand och värmer den. Så expanderar den igen. Den expanderar igen. Den blir stor. Den blåser upp sig själv. Och det är... Det händer. Nu tror jag vi frös vattnet i den. Så den, okay. Den exploderade. Det var inte meningen, men det var rätt effektivt. Men det här händer ju, nu gick den sista biten fort, men det här när vi kyler ner den går långsamt. Så molekylerna i ballongen har tid och växelverkan med omgivningen. Hur kan det se ut när det går lite snabbare? Om det går snabbare så är det precis som en dieselmotor. Jaha! Då tvingar vi ihop precis tvärtom. Vi trycker ihop luften, bränsleblandningen där, väldigt fort. Mm. Och det går så fort att trycket ökar jättemycket. Men det hinner inte växelverkan med omgivningen, utan det hinner... Vad som händer är att det blir varmt. Det blir jättevarmt. Okej. Okay. Så vi har en liten... En liten dieselmotor. En liten dieselmotor. En liten kolv här bara. Så om jag trycker ihop den här riktigt fort så har jag lagt en liten bomullstuss här nere. Okej. Okay. Så kan man se vad som händer. Mm. Vi provar hur det fungerar då. Om vi trycker till, då kommer volymen här inne minska väldigt mycket, väldigt fort. Och då blir det varmt. Mm. Förhoppningsvis blir det så varmt att bomullstussen faktiskt tar fyr. Ja, det gjorde så, det nu. Så, det brinner. Ja. Det omvända händer, det är många som har sett det. Det är snart nyårsafton. Ja. Och då brukar man skjuta champagnekorkar. Och vad som händer där är att den här lilla volymen här uppe är jättehögt tryck. Det är nästan 7 gånger så högt tryck som i omgivningen. Okej. Okay. Det är faktiskt 3 gånger högre tryck här inne än i ett bildäck. Så det är ganska rejält tryck. Mm. Och när man poppar upp korken så kommer den här lilla volymen med det höga trycket att expandera väldigt fort. Och det blir kallt. Men ni har säkert sett att när champagnekorken flyger ut så bildas ett litet moln. Och det är luften helt enkelt. Det bildas ett litet cirrusmoln. Mm. Av all vattenångan i luften som fryser till is. Nu är det svårt att se det när vi skjuter ut den här. Man måste göra det här riktigt slow motion. Så vi har en höghastighetskamera här nere. Vi har filmat hur det ser ut när vi skjuter upp korken. Så ni kan få se det här molnet. Spännande. Precis. Och ska se skjuta iväg korken på riktigt. Precis, vi har ju sett lite slow motion där uppe nu vad som händer när vi skjuter ut den här korken. De flesta av er är ju vana vid att se hur långt den flyger. Så tänkte visa att det faktiskt görs ett riktigt arbete här nu. Ja. Kan vi se, så kan du mäta hur långt den kommer iväg. Det låter väl bra. Det är alltid 6 halvvarv och ska vi ha en sån här grimma. Det är bra att veta om det är mörkt ute när ni skjuter champagne. Så nu kommer den. Du sa att jag försökte sikta i 45 grader för att få den riktigt långt. Det var bra. Men mät upp hur långt den kom. Det var cirka 25 meter. 25 meter, det är rätt så bra för en liten plastkork. Ja, nu har ni ju sett hur det ser ut när vi skjuter iväg en champagnekork. Precis, och sett det både i slow motion och... Där ute där vi sköt vägen riktigt långt. Ja. Men du sa, den här korken flög riktigt långt. Det är ganska mycket arbete som går åt för att skjuta. Den väger inte så mycket, men det är ändå energi som går åt.
eftersom det gör så fort så den där den kan ta den energin ifrån är det här lilla trycket. Mm. Och vad som händer då är att då kyler vi ner det här. Då blir det kallt. Energin tas från den här lilla luftmängden och det blir kallt. Och vad som helt enkelt händer är att det bildas det lilla molnet. Ni sa i högerhetsexkameran. Det bildas ett moln precis utanför. Det blir så kallt att vi fryser vattenmolekylerna i luften. Mm. Så tänk på det nästa nyårsafton och titta på vad som händer när korken flyger ut. Då vet man det till nyår. Precis. Tack så jättemycket. Tack. Hej då.